Östraby kyrka uppfördes förmodligen under sent 1100-tal, men fynd pekar på att det här har varit en helig plats långt innan. Kyrkan ska ursprungligen varit moderkyrka till Västerstad och vigd åt helgonet Sankta Margareta som led martyrdöden år 305 efter Kristus. Hon var en av de 14 så kallade nödhjälparna som särskilt mot slutet av medeltiden tillbads som hjälp mot olika olyckor och sjukdomar. Sankta Margareta, vars festdag i den romersk-katolska kyrkan är den 20 juli, är skyddspatron för det som föder barn. I kyrkan finns en dopfunt från tidig medeltid. Bevarat från ett altarskåp från andra halvan av 1400-talet finns en scen med Anna själv tredje. Anna var jungfru Marias moder, och hon brukar avbildas tillsammans med Maria och Jesubarnet. Under reformationen på 1500-talet förändrades inte bara utformningen av gudstjänsterna utan också kyrkorummets utseende och funktion. Här i Östraby sattes bland annat ett knäfall in så att församlingen kunde ta del av nattvarden. Och eftersom predikan fick ta allt större plats i gudstjänsten införskaffades så småningom i början av 1600-talet en predikstol. Under 1800-talet skedde flera ombyggnader av kyrkobyggnaden. 1836 byggdes den södra korsarmen, valven gjordes om och altaret och predikstolen flyttades så att den nya korsarmen i praktiken blev det nya långhuset. Men när kyrkan återrenoverades på 1890-talet flyttades både altare och predikstol tillbaka till sina ursprungliga platser samtidigt som triumfbågen höjdes för att ge mer plats till altaret. Vid renoveringen ska bland annat väggarna ha målats med kalkfärg i vanlig schablondekorering som 35 år senare av kyrkoherden ansågs vara ”utan någon som helst betydelse som konstmålning”. Väggarna liksom valven var då nerökta och smutsiga av kamineldning. Bara ett fragment av målningarna har sparats för eftervärlden. När man återrenoverade renoverade kyrkan i mitten av 1950-talet upptäckte man att altaret från 1604 hade målats om på 1800-talet och då fått originaltexterna utbytta och två vapensköldar övermålade. En del inventarier har fått sin plats i vapenhuset, som exempelvis en äldre kyrkklocka. En av kyrkans kyrkoherdar under 1800-talet var nykterhetsförkämpen Peter Wisselgren som i tiden blev domprost i Göteborg och som där har fått ett torg uppkallat efter sig, Wisselgrensplatsen. Han kallades av en samtida för ”Sveriges största välgörare efter kungen”. Anledningen var att han 1837 grundade den första nykterhetsföreningen i Sverige en förening som sedan fick många efterföljare över hela landet.